Ja, vad kommer showen Under ytan handla om? Den kommer väl bland annat handla om kanske att leva lite i förnekelse. Jag uppför mig som om jag hade en familj. Jag har ju typ norra Europas mest välfyllda kylskåp. Och här bor jag ensam. Nu lagar jag mat. Ja, jag har ju en hel familj tydligen i mitt eget huvud. Det är inte lätt att vara störd. Under ytan 2014.com. En stand-up-föreställning om att börja göra upp med sig själv. Fast inte just nu. Nu ska jag äta 5 biffar. Lammfärsbiffar som jag gjort till mig själv. I min ensamhet. Jag är ensamstående som sagt. Hej då.